Do you know what Hecken means? No. The ass. He's joking, right? So, do you like it? In the ass? Why would you name your club that? Levran. Nej, Stender. Idag har vi celebert besök från Göteborg, äntligen. Oh, så jävla gött. Jag kan ge en kort presentation här. Ja, kör. Vi har alltså Glenn Hysén. 3 SM-guld, 2 Svenska Cupen, 1 Champions League, 1 UEFA Cupen. 2. Skojar du med mig? Du tror inte han har koll, eller? Han sitter och mitar henne. Jag har ändå googlat, så du får kolla med det. Det är Google som kollar Glenn. Nu jag tänkte jag att jag hade en mick också. Ja. Vad sa jag? Det tog 20 sekunder. Glömde micken. Nej, men jag vet inte vad du har läst då. Wikipedia, men jag kan ju också läsa fel. Oavsett, en jävla ära. Mycket titlar och sen så har vi Tobbe också. Välkommen. Noll UEFA-cup. En championship. 2 SM-guld. Och 4 Svenska Cupen. Där har du fler. Där har du fler. Ja, absolut. Ja. Sen har vi Victor Klemming. Var det 0 SM-guld? 0 sträckdjurska. Men mål i division 4 igår. Ja, jag har ju redan skrivit det där. Det var ju landskamp igår mot Somalia United. Så att, heter de på riktigt Somalia United? Jajamän. Ja. Division 4, och ni vet ju, jag är ju alltid bänkad liksom, och vi håller ju 1-0 hela matchen och de bara trycker på, det är så jävla hetsigt, och sen så får jag liksom 10 minuter på slutet och bara rullar in 2-0. Vad är det för gubbar som är med där i Somalia? Vad sa du? Vad är det för gubbar som är med där? I den motståndarlaget? Ja. Ja, det är ju Somalia. Bara, liksom, Så att okay. Är de bra eller? Vi pratar ju 2 olika språk på plan, jag tyckte det var coolt. Var det inte Sverige? Fight sådär eller? Nej, men de var faktiskt rätt schyssta. Alltså, det var hetsigt, men eftersom vi... Nej, det gick bra. Ja. Men 4:an, då är det ändå på riktigt liksom. Ja, men det är då får de ändå vara någorlunda. Ja, ja, för fan. Ja. Men... Tillräckligt för att bli arg så när man missar grejer. Ja, för man är mycket känslig. Men det blir man ju i korpen liksom. Arg blir man ju alltid. Men ni lirar inte, du lirar inte längre? Ja, jag har faktiskt spelat 3 matcher i DM. Alltså det blir ju vårat kval till Svenska Cupen där i Halland. Med 2 åker då. Så att 3 matcher i år har det blivit än så länge. Ja. Klarar du av att göra det på sköj liksom, eller blir det... Nej, men alltså, vårt lag, vi spelar ju i division 1 liksom. Men de vi har mött har ju varit i 4:an och 5:an då. Just det. Så att i och med att det blir sådana matcher så vill vi inte spela med alla A-lagsspelarna, så de får spela 3 matcher i veckan, utan då blir det ju reserverna, och ja, då kan jag hoppa in och avlasta lite för att slippa belasta våra, om man säger, våra riktiga spelare hela tiden då. Ja, jag tror du ska säga 4 eller något. Men hur gammal är du egentligen? 41. Ja, men det är ju fan respekt. 1:an fortfarande liksom, helvete. Ja, jag spelar ju inte i division 1 då, utan då blir det ju mot division 4 och 5 lag. Men det är perfekt. Det löser man mer gubbar som spelar division 1, det är perfekt. På ditt lag liksom. Ja, just det, grymt. Nej, men fan, vi snackade lite förut, Glenn, om vi har ju liksom gjort en stor reaktionsvideo på din debatt om den här Frölunda-indianen. Och vi tyckte ju att du var sån jävla hjälte liksom. Men tyvärr så vann hon ju. Det blev ju klubbyte. Så då tänkte jag bara fråga er om ni tycker att det här lejonet, att det också ska bytas ut ifall de kan kränka någon som inte identifierar sig själv som antilop. Eller om vi ska låta det vara kvar. Nej, jag blir bara så jävla förvånad, förbannad och äcklad. Inte äcklad kanske, men det, jag fattar inte. Fan, man kan inte resonera på det sättet. Det är för fan en hyllning till indianer. Det är därför jag sitter på bröstet. Oh. Jag har inte frågat om man ska ha ihjäl dem, eller? Jo, men för jag sa det i den videon vi gjorde på det ämnet, att det var ju en hockeyspelare från NHL under strejken, som jag har glömt namnet på, men som var liksom, vad heter det, ursprungsamerikan. Och han var ju här och tyckte det var skitballt. Ja. Liksom. Så att Men det är Chicago Blackhawks är ju likadant. Ja, de är kvar dessutom. Men alltså, har de tagit bort den? De har inte det. Det tror jag inte. Nej, jag tror inte det. Det är så jävla konstigt, allt det där med sån kulturell appropriering som de kallar det. För att det är egentligen att man hyllar grejer. Att det är så, annars kan man inte dela någon kultur. Det blir ju att allting bara är att man kränker varandra, som man ska dra gränser där. Aldrig dra gränser. Kan vi inte käka börjare för att man approprierar amerikaner då? Liksom. Eller bara, exakt. Det blir så jävla konstigt. Alltså. Får inte göra ett skit i slutet. Men... Ja, nej, det är väl det som är problemet, kan jag tycka. Att man väljer att se det på fel sätt. Alltså... Mm. Vill du se problem så hittar du problem överallt. Liksom. Ja, det finns ju, men det är roligt vad det är man har hängt upp sig på. Ofta är det värsta man kan ha är att ha dreadlock som man är vit. Det är ju den värsta grejen. Och så hade hon det. Det var det roligaste hela. Det är det klassiska. Det är den mest kränkta grejen som alla gör. Kulturella problem, exakt. Så det är fruktansvärt ironiskt. Liksom.
Nej, men för jag tänkte på IFK förra året. Så var det ju en grej med Tobias Sana. Mm. För de som inte vet så blev ju han mer eller mindre kickad då för att han bröt mot värdegrunden, som är ett sånt kanske typiskt woke-ord. Men jag tänkte om man kunde få någon inside information, vad som är, om ni vet vad som hände, jag tänkte i alla fall fråga. För jag ser ju det lite som en sån, nu vet inte jag vad han har gjort, men på mig hur det låter så låter det bara som att han har använt fel ord. Att han har liksom kanske, ja, det vet jag inte, men och så liksom skickar man honom och så vinner han SM-guld. Att det bara var typiskt där lose-lose när man försöker vara lite PK. Men har ni någon? Jag har ingen aning. Jag har inte insatt det. Alltså, jo, det är klart att jag typ vet utifrån vad jag har hört, vad som har hänt. Liksom. Och det är klart att det är ju... Det man ska ha med sig som man kan säga är väl att du avslutar ju inte en spelares kontrakt eller stänger av någon för att han har sagt någonting i stridens hetta. Liksom. Så är det ju. Utan det är ju ett... Som jag fattar det som, och som jag har förstått det, så är det ju ett beteende som har varit under en period som man kanske inte var riktigt, tyckte var riktigt okej. Okay. Sen är det klart att det finns olika versioner av det där. Frågar du Tobias så har ju han en annan bild av vad som har hänt. Och pratar du med IFK Göteborg så är det klart att de har sin version. Sen får man väl höra på båda och fatta, alltså dra sina egna slutsatser. Liksom. Men jag kan väl säga så mycket att det är inte så att han har tappat humöret under en halvtidspaus som det snackades om. Mm. Och sen helt plötsligt fick kicken eller liksom blev avstängd. Utan det är ju mer komplext och det finns ju mer bakom hela den historien än så. Liksom. Okej, okay. Det är lite mer befogat än vad man tänker då kanske. Nej, men alltså, det beror på vem du frågar, tror jag. Mm. Alltså, frågar du Tobias själv så tror jag att han har en helt annan bild av vad som har hänt, såklart. Och som jag sa, alltså, IFK Göteborg har ju liksom... Utifrån allting som hände och sen då kan det ha varit någon enstaka incident kanske som satte fart på den här liksom processen eller vad man ska säga. Men jag tror att man ska nog vara försiktig med att dra slutsatser utifrån vad man tror och tycker. Jag är bra på det annars. Nej, men, alltså, men det är ju så. Jag menar, alla har ju sin egen bild av vad som hände utifrån det man har fått läsa. Och jag menar, Tobbe själv gav ju en intervju och gjorde en intervju med, och gav sin bild av det, och Blåvitt i sin tur har ju liksom inte utifrån arbetsgivar liksom rollen på något sätt inte kunnat ge exakt sin bild av vad som hände. Och då blir det ju så att då blir det rätt lätt att det blir valda sanningar, att den versionen som har kommit ut är den som stämmer. Och riktigt så enkelt är det ju inte alltid. Alltså, ja, det är väl på något sätt så man får sammanfatta det. Ja, nej, mitt problem som fan är väl lite, jag har ingen aning. Jag ser ju bara en bra spelare bli sparkad och så hör jag det här klassiska liksom värdegrundsbrott ungefär. Så jag var ju lite så här, ja, och så hörde man bara hans intervju som du säger, offer kanske. Så att, men okej, okay, ja, nej, men jag det... Ja, det är klart, alltså, det är en duktig fotbollsspelare, så att, men det ska nog till någonting, men som sagt, man kan ju bara sitta här och spekulera. Man får väl, vi får bjuda in Tobias och prata med honom. Verkar klokt. Just det, precis. Mm. Sätta Håkan Mild bredvid då kanske. Mm. Men vad gör den gubben idag, Sanna? Han är i BK Häcken. Han vinner SM-guld. Han vinner SM-guld med Häcken. Han drog korsbandet i slutet på förra säsongen, så han är väl snart tillbaka igen, tror jag. Det är utifrån, för jag är ingen sån superstor konsument av fotboll nämligen, och det största man hör är alltid de här olika skadorna liksom, så här. Hur mycket sånt är det ni har nu liksom? Är det i alla korsband trasiga och så där, eller? För mig är det bara huvudet som nickat ner liksom. Jag har nickat för mycket. är det minnesförlust eller vad jag bara brukar? Nej, det är ingen fara. Jag har faktiskt klarat mig ganska bra. Jag har delat ut det mesta själv. Mm. Så att, men det är ju lite så med försvarsspelare, att de ger ju mycket mer än man tar liksom egentligen. Ja. Så att jag har haft någon sån här, vi tror fan man är stel här och där, men det är ju inga som att det kan liksom leva med eller ha ont någonstans eller så. Så jag har klarat mig jävligt bra. Ja. Nej, det är väl samma här. Alltså, frågar du min fru så tror jag hon säger annorlunda. Jag tror det låter värre än vad det är. Men nej, det är bara... Nej, men allmänt liksom. Alltså, lite stel. Och, nu spelar jag rätt mycket paddel och så att efter de matcherna och sen dagarna efter där, så då kan det vara lite... Fan, det är lite Stockholm-fasoner. Då är det sidled ner för trapporna liksom, men annars är det lugnt. Okej, okej. Men det är inte så att ni lägger er och skriker på massagebänken när någon trycker på låren liksom, att det är så pajligt? Liksom. Nej, absolut inte. Sen blir det inte jättemycket massagebänk numera. Men nej, absolut inte.
Nej, jag skyller ju på skador liksom. Därför man är kvar i fyran liksom. Nej, men jag tänkte på det. Har ni haft mycket skador? Och så har ni bara liksom rehabat igenom det? Eller tycker ni att ni har klarat det bra? Man är ju nyfiken på det för att man... Nej, men jag har väl klarat mig rätt bra, skulle jag säga. Jag har missat väldigt få matcher sett till över en hel karriär liksom. Jag har haft lite baksidan som har gått några gånger och sen... Knät har pajat två gånger, men det har varit såna här ganska lindriga saker ändå. Där man har haft lite flyt också. Ena gången var det sista matchen för året som det pajade. Och då var det rehab hela vintern. Liksom. Och sen när säsongen började igen så var man med. Så att, på en hel karriär som höll i sig 20 år då, så kanske jag missat max 20 matcher. Kanske. 25 på grund av skada. Liksom. Mm. Oj, ja. Det är häftigt. Jag har typ spelat 25 matcher. Nej, men just det. Tänkte fråga för övrigt. Ni har ju spenderat ganska mycket tid i omklädningsrum och sådär genom åren. Liksom. Vad är det äckligaste som någonsin har skett i ett omklädningsrum? Om ni har olika historier. Ja, nu håller jag för den här, för här kommer att komma. Han var ju mycket. Eller hur? Jag tänker då. Vietnam-flashbacks nu. Nej, men jag ska inte nämna någon namn här nu, utan... Men jag tror det äckligaste är... Strömberg. Ja, det var i Blåvitt, man kan säga. Men mer än så säger jag inte. Nej, men det var vi kom in efter en träning och så... Var inne i duschar och så ja. Mm. Man var inte vid kläderna hela tiden. Men detta hände inte hos mig, utan det var en annan kille som... Man stoppade i foten i skon. Då låg det lite skit där. Någon som hade bajsat i skon. Och vi tyckte det var skitkul då på den tiden. Bebisar. Fattar om det hade hänt nu. Det måste ju vara någon form av värdegrundsbrott. Ja, det var det Tobias gjorde. Det var, nu vet jag vad. Han skit i skon. Fy fan, vad gett. Ja, måste man gå. Det var inte... Men du vet inte vem det var, eller? Du lite nej. Men jag vet inte om detta är steget värre. Jag vet inte om jag berättat det för dig någon gång. Det är lite... Antagligen inte då. Nej, för i Liverpool så det var ju likadan stämning där som i Blåvitt. Det är därför man trivde sig jävla bra. Mm. Det är ju idioter där också. Det var någon som hade lagt en sagge i en sko. Då hade han stått och, liksom, och dratt en stund innan. Liksom. För ingen hade sett det. Liksom. Det är så kreativt. Så när han satt i foten där så halkade han till. Vad fan var det för någonting? Glad att du gör. Men det är inga namn sagda. Men är det lite så avslappning innan matchen? Är det vanligt liksom, att man måste släppa på trycket innan man ska ut och spela? Liksom? Nej, det har jag aldrig. jag har aldrig känt det behovet riktigt, det kan jag säga. Utan det är väl snarare att man, alltså för att komma ner i varv, om man känner att man är liksom uppe i varv för tidigt, så är det ju att man kan duscha. Liksom. Alltså du duschar kallt eller... På något sätt bara försöker att dämpa sig med... Alltså många lyssnar ju på musik. Vissa bara sätter sig och liksom en handduk över huvudet och hörlurar på. Liksom. Jag tror att du ska ju undvika det. Så du har kvar vad ska man säga, drivet häst. Det är ju Napoli som går så jävla bra. Jag för mig att det är deras tränare. De får inte knulla kvällen innan match. Jaha. De ska bara stå och skrika mot en vägg. Inget delfinljud och avslappning. Ilska. Nej, men det finns ju... Alltså, det vet jag när vi var med landslaget lite, så var det mycket snack om det här, vilken zon man är i och när man ska in i vilken zon för att inte hamna liksom, bli övertaggad liksom innan matchen börjar. Så att det finns väl studier på det där med hur man ska ta sig igenom de där liksom. Ja, just fan, det borde man ju plugga, apropå jag återkommer till min jävla division 4-fotboll, men vet, för första matchen den här säsongen så blev jag inskickad i paus här, springer in, sträcker bak sig innan han joggar ut. Det var det så den här säsongen började. 30 sekunder. Då kanske det var något med det, eller bara uppvärmning då kanske, eller stretching kan man ju också. Ja. Fan, stretchade ni? Ja, fast väldigt, väldigt marginellt. Ja. Det hände ju att folk sträckte sig till höger och vänster, liksom, tack vare att de gjorde det. Okay. Så att, men det var ju så jävla tråkigt. För vad... Stor stretchare, det tar ju bara tid. Oh. Men det är, man fick ju reda på till slut att det är rätt viktigt att göra det. Ja, men det gjorde ni, eller? Ja, vi hade väl kollektiv både innan och efter. Efter kunde man väl slarva med det lite. För då var det ändå, alltså, det berodde på egentligen, var det tätt matchande så var det mer noga. Liksom. Då visste man ju att nu är det match om 3 dagar igen, så nu måste vi ta hand om kropparna. Men innan är det ju, alltså...
i alla fall under den tiden som jag spelade. Nu spelar du några år innan mig då, men då var det ju kollektivt, alltså både med uppvärmning och efteråt, att det gjorde man ihop liksom. Så det var lite svårt att, ja, det var inte så att man slapp det liksom. Jag måste berätta en grej. Ni snackade förut där om vi hade haft några skador. Jag var ju skadad innan UEFA-cupfinalen 1982 i Hamburg. Då hade jag sträckt ljumsken mot AIK i Allsvenskan. Mm. Så jag spelade ju tejpad stenhårt i ljumsken. Jag gick ju fan inte ner sig i en final liksom. Nej. Kommer ut och spelar i 25 minuter och det går ju åt helvete. Jag fastnar i gräset så körde en kniv rätt in liksom. Men typ efter en 10 minuter, en kvart, så ser jag Glenn Schille komma springande ner från omklädningsrummet. Då har det gått en kvart på matchen. Just alla heter Glenn och i hela IFK. Alltså, jag fattar inte, vad fan kommer han? Jag såg han i ögonbrån liksom. Så kom han ner. Då hade han varit inlåst på toaletten. Så han kom inte ut. Och ingen har saknat honom på bänken. Schille, var är han någonstans? Nej, det är ingen som gör det. Oj, det kommer han. Då bryr man så mycket. Men det var en jävla tur han kom ner. För han kom in istället för mig. Och så vann vi med 3-0. Ja, gött när de hade vänt sig om det när du skulle gå ut. Bara, du, Glenn, du... Det är väldigt proffsigt svensk lag i EFA-cupfinalen. I Europa, det är historiskt, han inlåst på toaletten. Men fatta paniken att sitta där och höra att matchen går igång liksom. Men det var ju det, han kollade alla Glenn här och avsåg alla. Och då visste ingen men det var ju ingen som hade gjort det med mening, utan det var ju ren otur liksom. Tror man ut med fylla skor också så här. Jag har jobbat lite där borta så länge. Skorna är ett skinande rena. Exakt. Hur viktigt är det, jag tänker, jag och Victor som har varit väldigt låg nivå i våra karriärer sådär. Så ibland blir det liksom så att man kanske inte kommer överens med alla i laget liksom. Att det finns lite turningar sådär med vissa spelare och sådär. Hur är det på den höga nivån som ni har varit på liksom, såhär, är det även så där att det är såhär, man kanske inte kommer överens med alla liksom? Eller är det jätteviktigt att man faktiskt är ett kollektiv som håller ihop i vått och torrt liksom? Alltså i de bra lagen, alltså de framgångsrika rika lagen som jag har varit med, då har du liksom en, alltså det handlar ju någonstans om någon sorts ömsesidig respekt i alla fall. Alltså du behöver inte gilla alla och du behöver inte dra jämnt med alla och liksom vara polare med alla. Men det underlättar ju om du har en grupp där alla kommer överens. Alltså sen är det ju, alltså det är ju mer ute på plan. Alltså det finns ju så många olika karaktärer i ett omklädningsrum och alla behöver ju liksom inte ha samma intressen utanför plan, men när du kommer till träningen och kommer till anläggningen liksom, så är det viktigt att alla förstår vad det är som gäller när vi är där. Sen om folk åker och fiskar efter träningen eller om de går och sätter sig på café in i stan eller om de åker hem och spelar tv-spel, det spelar inte så jävla stor roll egentligen, utan bara man vet att när vi är där och tränar, då är vi liksom, då är vi kollegor och lagkamrater och inte liksom bara att man är där och gör ett jobb på något sätt. Alltså i de lagen som går bra så är jag rätt säker på att det finns en röd tråd i det där. Liksom. Ja, jag tror fan också det. Och ja, just det, jag tänker på när vi spelade femman i Strömstad liksom, och vi höll på YouTube och fjanta och stack nog ut lite och alla tyckte vi var dumma huvudet. Det var ju. Men samtidigt den här känslan när man assisterar den här skithögen liksom, då blir det ju kram och gött. Så det är ändå lättlöst om man bara levererar på plan. Vilket jag inte gjorde så ofta. Men det är intressant. Det tar mig in på, jag tänker verkligen så. Jag tror att vissa tränare, kanske Ancelotti, så att det är en god gubbe. Liksom, och det blir en god stämning i Real och Tempo. Som jag följer. Men liksom, nu i Sverige så har vi ju... Jag måste fan fråga om ni har en åsikt om det. De här som åker runt locker room talk heter de. Jag har bjudit in de grabbarna. För där är jag rädd att det liksom till och med kan bli överdrivet. Att det får negativ effekt. Jag kan ha fel. Men om ni vet, de är liksom, det är det jag läst på lite. De är lite så superfeminister, genusvetare liksom. Och de åker runt till alla kids och liksom talar om att man inte får... Bajsa i skor? Nej. Det är det första du inte får göra. Jävligt överdrivet onödigt den här. Eller hur? Men du, vad fan då? Jag har aldrig talat om det här. Så jag fick reda på det. De prisar just på Fotbollsskalan och ja, det var ett UF-företag från början och det är möjligt att de gör gott. Jag menar din balans kanske. De har ju också, får ju då varje match får de 10 000 när landslaget spelar. Alltså matchens lirare som utses av typ Carlsberg. Då skänker de alltid 10 000 till locker room talk.
Men vad är det här? Vad gör de då? De föreläser. Två killar och en tjej. Alltså under veckorna då? Nej, men de åker runt, ja, och, ja, men de åker runt för att skapa, liksom, försöka få bort den här liksom, jargongen, eller vad man ska säga, som finns i... Ja, men toxisk maskulinitet. Jag är lite i omklädningsrum. Mm. Hela, ja, men alltså, jag skulle säga att det här, precis det som vi har pratat om, det här med att man bajsar i skor och det är inkilningar och hela den biten, att man vill ju ha bort, alltså försöka få bort det dåliga i det där liksom, tror jag. Alltså, ja, det är inte så att de vill förstöra stämning och sånt, utan det är väl mer att man, alltså samhället har ju förändrats, alltså det går inte att göra samma saker och det går inte att prata på samma sätt som man gjorde för, nej men det, så är det ju, det kan man ju tycka vad man vill om, men så är det ju, alltså det har ju, alltså sättet man pratar och till varandra har ju ändrats med tanke på att alla pratar om varandra på sociala medier istället. Mm. Vad tycker ni om den utvecklingen som blivit att det, ja, men folk är otroligt lättkränkta och man kanske inte får tycka och tänka lite grann som man vill och sådär. Men varför säga en sak? Det är det här jag tänker på, att det stoicism och det vi pratar om bland annat, man liksom, att man är en vinnarskalle och att man liksom är tålig, att man inte är känslig, man liksom, jag tänker att det, att Zlatan och säkert Glenn och så här, att vinnare är liksom att man liksom kanske snarare lär sig att hantera motgång och att vara hård, men det är en balans där. Ja, men jag kan inte se några problem. Jag säger, skita i skorna, nu kommer vi in på det igen här, va? Det händer ju inte varje dag. Så att det är en unik händelse som har hänt i hela mitt liv. Liksom. Så vad fan. Men det är jargonga, man skämtar och håller på sig där. Utan den hade man ju kunnat lägga ner hela jävla verksamheten. Ja, det är ju det som driver den, för fan. Att man har kul när man kommer till träningen. Mm, att man har roligt sen, att det blir lite våldsamma historier och sånt där, vad fan. Det får man ju ta, annars är det bara att gå och göra något annat, spela schack istället då, för fan. Eller jag vet inte vad jag ska säga. Men det är halva grejen, tycker jag. Och sen när du går ut och tränar så tar du ut hjärnan och lägger den på bänken i omklädningsrummet, så kör du den jävla skiten man ska göra det. Och det var ju dötråkigt med Svennis. Det var ju sämst. Men det går ju resultat. Det ger ju resultat. Så du kan inte säga något. Så ut med hjärnan och in och kör bara. Sen, det måste ju finnas någon balans i det här då. Att man kan ha liksom god stämning och sköja och att ändå inte är att folk är rädda för sitt liv när de är inne i omklädningsrummet. Jo, att det ändå är trevligt. Nej, men så är det. Nej, men så är det såklart. Och det, där har ju, men där har det ändrats också. Alltså, bara från att när jag var 17-18 och liksom blev uppflyttad i Häckens A-lag med inkil och initieringsriter och sådär. Liksom, det är klart att sådana grejer har ju ändrats med åren. Men jag tror att man ska inte heller liksom få, man ska inte ta bort det helt, tror jag. För att det är en liten liksom fostransgrej att bli fostrad in i ett omklädningsrum också. Mm. Alltså jag tror att du måste veta det när du är liksom fotbollsspelare. Alltså samhället förändras och unga spelare som kommer upp nu är inte liksom fostrade på samma sätt i skola, i samhälle. På grund av sociala medier och allt det där så är det ett hårdare klimat. Och det blir lite äta eller ätas. Och i ett omklädningsrum, i ett framgångsrikt lag, så tror jag att det behöver finnas en viss hierarki där de som är liksom lite gamla i gamet och har lite rutin och vet vad det handlar om, de måste kunna liksom säga vissa saker till de här unga spelarna för att få dem att förstå att så här funkar det. Vill du slå igenom och vill du bli bra så måste du lära dig. Det finns vissa oskrivna regler som måste få gälla. Liksom. Sen är det såklart att de oskrivna reglerna får ju också skruvas på och ändras med åren. Liksom. Alltså, du måste ju anpassa dem till vart samhället befinner sig på något sätt. Alltså, nu blir det väldigt djupt. Men alltså, jag tror att man ska nog vara försiktig med att plocka bort det där helt. Alltså. Mm. Men som du säger, för att hela poängen med initieringsriter, ja, man är ju bara skit i det där. Så här, folk mår dåligt. Det är bara, ja, men det är det som är poängen. Det är för att se om man klarar trycket. Ja, det blir ju vi, alla som har gått igenom det. Vi, man bildar det, sammanhang. Det är från stammen. Alltså. Det är en uråldrig grej egentligen med sån riter. För det har vi pratat jättemycket om innan. Bristen i samhället för män. Liksom, att vi vekar. Så där. Det är brist på initieringsriter lite. Att lumpen inte är en grej längre. Och så där, liksom. Ja, men sen också att det handlar om att är du i ett lag och spelar match till exempel och så missar du upp ett mål, då gör du bort dig på ett sätt liksom. Ja. Och har du då gjort bort dig inför alla och du vet att det är fine liksom, det är inga problem, jag har stått och sjungt med min falska sångröst inför hela laget, inför kapten som är 15 år äldre än vad jag själv är, jag har gjort det inför våran superstar som gör alla målen liksom. Och sen har de kommit och kramat om mig och bara fan vad bra, nu är du med i gänget liksom, alltså sådär. Du kommer ju vara med i gänget oavsett, men jag kan inte se något problem i att man får göra bort sig inför sina lagkamrater och sen känna, nej för fan vet du vad, det var ingen fara. Alltså det hände liksom ingenting när jag gjorde bort mig eller när jag bjöd på mig själv eller jag visade att fan jag har också en sida som ni kanske inte ser
annars liksom. Alltså jag, för mig har det alltid varit så att jag har alltid uppskattat när det har varit så. Att både som ung och som äldre sen att fan, man måste kunna liksom, man måste kunna göra och visa saker för varandra som är lite obekväma liksom. För att du kommer komma i situationer under en karriär där det kommer vara obekvämt och du kommer behöva ta de grejerna, och då är det bra att veta att fan, det är inte så jävla farligt liksom. Det händer ingenting. Förut, kan du berätta det här inkylning? Vad är det exakt? Inkylning? Ja, men det är ju som nollningen på universitetet kan man säga. Alltså den har ju förändrats genom åren såklart, men och håller tyvärr då tycker jag på att försvinna. För det är en bra grej för att få in nya spelare i laget, och de ska i regel, var det väl på senare åren i alla fall i Blåvitt, så var det ju så att då var det liksom 2 timmars kabaré där de ska showa liksom. De ska få oss andra att skratta mer eller mindre. Mm. Och okay. Allt som ofta ska ju sägas, så gör man ju det på de spelarnas bekostnad som sitter där och tittar. Mm. Alltså du gör ju sketcher om de spelarna som finns i laget liksom. Mm. Vilket är otroligt roligt. Mm. Det är ju lite spex liksom. Ja, ja, men mer så. Det var ju värre förr. Då kunde det vara alla möjliga olika grejer. Ja. Då var ju kunde du undan med bajsa i skon. Liksom. Då hade du flyt om du bara fick en sån grej liksom. Men det jag upplevt med de här inkilningarna och det här, det är ju att man är ju knappt talbar för fan. Man har ju satt i sig 73 öl innan och är pissnade, så man vet ju knappt vad man gör. För fan, som sagt, du spelar ju 20 år innan mig. Så ja, men ni drack ni mer då eller? Ja, det var väldigt mycket. Ja. Och framförallt i England. Ja, det är så. Var taggen innan. Det var ju för fan bilar varje dag. Alltså inte så man blir på kvällarna och så, utan på eftermiddagarna efter träningen. Ja. Och ju stadigt 4-5 pints varje dag. Mm. Utan dagen innan match. Men du är inte ute på kvällarna alltså. Nej. Utan på eftermiddagen spelar lite pool, sätter på jukebox, lite god musik och stå och köta och ljuga som fan. Det var istället för att stretcha då, va? Men jag har en grej där, men det snackar om det här med stämning i omklädningsrum och sådär. Ja. Jag glömmer ju aldrig när Glenn Strömberg kom till IFK Göteborg. Han kom från Lerkil och var storstjärna där nere. Så han kom in i omklädningsrummet. Bara när han kom in i omklädningsrummet första gången så tittade vi på varandra. Han pratade knappt med någon liksom. Bara gled in där som någon jävla Madonna. Vi såg ju bara så här. Den jäveln ska ha det alltså. Så ingen pratar med han på 2 veckor. Liksom, tills han fattar då att så här kan du inte bete dig. Liksom. Du kan ju göra i Lerkil bara för du är storstjärna. Men här är alla ungefär lika. Liksom. Mm. Så han lärde sig efter 2 veckor att det här går inte att bete sig. Pang, han blev världens godaste. Mm. Han hittade er kultur liksom lite grann. Ja, den kulturen. Ja, han förstod ju att det går inte att bete sig. Så här. Precis. Drack ni mycket pints i Göteborg också när ni spelade? Nej, vi spelade inte biljard och drack öl på eftermiddagarna i alla fall. Nej, det gjorde vi inte. Nej, sen var det väl, alltså vi hade ju, men som jag sa där, och det kedjade väl ihop med det här att ha en bra grupp, att vi var rätt många som umgicks vid sidan av plan liksom. Och som fortfarande då är polare nu, även efter folk har slutat spela liksom. Så är vi en 6-7 stycken som hänger ihop fortfarande och umgås på någorlunda regelbunden basis. Nu är det ju liksom, livet kommer ju emellan så. Men jag träffar ju i alla fall 5-6 stycken av de här som man lirar med under många år. Är ju bra kompisar. Alltså många av de bästa vännerna man har kommer ju från fotbollen. Mm. Jag tänkte på det, för ni har ju vikt era liv åt fotbollen. Sådär. Om ni fick leva om era liv, vad skulle ni göra då? Exakt samma. Exakt samma. Ja, precis. Alla skulle gjort det precis. Jävla skönt. Absolut. Ni skulle inte vilja någon med. Det är fan vad gött. Skulle inte vilja missa en sekund. Nej, verkligen. Inte, fy fan. Nej, det har varit så jäkla kul alltså. Härligt. Om vi bara leker med tanken då. Om det skulle vara någonting annat, vad skulle ni ha gjort då? Vad jag skulle gjort om jag inte hade... Om du inte fick köra fotboll. Ja, inte fick spela. Ja, men jag hade alltid lite som så här. Om det inte blir något med fotbollen så var det ju brandman eller gympalärare liksom. Okay. Så då hade jag kanske gjort lumpen ordentligt och så kanske utbildat mig till brandman i så fall. Det tror jag hade varit, jag kan bara ett spår. Liksom, exakt samma. Ja, okay. Ja, det vet du också. Ja, okej, okay. Det var brandman eller vad så, gympa? Ja, för idrottslärare. Liksom, alltså, för att, mycket på grund av att brandmän, som jag känner jävla massa brandmän, det är samma stämning det som det är ett omklädningsrum. Det är ett vanligt fotbollsomklädningsrum. Det är samma jargong.
De lever ju på samma sätt. Liksom. Händer det något så får du slita som ett jävla djur. Liksom. Mm. Just det. Nu är du lite kränkt där som polis, va? Nej. Jag tror inte att det är samma stämning i ett polisomklädningsrum som i ett manligt brandmansomklädningsrum faktiskt. Det var nog det. Det var säkert det förr, men nu menar jag så är det mycket... Ja, jag kan inte säga för mycket, men det är liksom mycket det här locker room talk, tror jag. Det har blivit lite grann i polisomklädningsrummen också. Liksom, lite grann så. Utan att veta, liksom, nu har ju poliser i släkten på frugans sida, men är det också inte lite grann att... Alltså, är man inte kanske lite större arbetslag också inom brandkåren än vad man är i polisen, kanske? Eller är det bara en felaktig uppfattning jag har, att alla är där liksom på brandstationen när det inte är akut läge liksom, och så sitter alla där, eller är det bara att man tittar på Chicago Fire för mycket liksom, och utgår ifrån det? För jag känner som polisen är mer, alltså de är mer liksom i 2-2, 3-3 aktigt, har jag fått för mig, men det kanske inte är så. Precis, det är lite olika hur stora lagen är och sådär, men brandmännen är ju mycket mer så att de hänger på stationen väldigt länge, alltså innan larm och de har ju längre arbetspass också, och så ju, de sover ju mer eller mindre ihop ibland på stationerna liksom. Och det gör ju inte riktigt vi, utan vi går till jobbet, så jobbar vi våra 8-9 timmar och sen går vi hem liksom, lite grann. Jag tror att det där är så jäkla viktigt, och jag köper verkligen helt den grejen med att ni ville bli brandmän, för jag tror verkligen att de har jäkligt roligt såhär, både innan, under och efter jobbet. Men sen tror jag också att det är väl också en någonting som kanske kommer utifrån att på den tiden när du spelade så var ju att folk jobbade samtidigt liksom. Och då var det väl att i och med att du var vältränad och någonstans hade fysiken för att göra de här testerna och allting, så var det väl många som kanske arbetade med sådana grejer vid sidan om för att man kunde liksom. Även under Liverpool-perioden var det folk som hade sidojobb liksom. Var det Nej. Det kommer utanför Sverige. Nej. Jag var 2 år i Italien, det var ju inte någonting där heller. Nej. Det var ju bara fotboll. För jag tränade ju 2 pass om dagen ibland. Ja. Så att det, nej. Jag vet han, Stipe Miocic, vet ni vem det är? UFC-tungviktsmästaren för MMA liksom. Han kan vara fotbollsspelare. Nej, han var liksom brandman på heltid samtidigt som han var bäst i världen i MMA. Liksom. Det är bra jobbat. Ja, det var extrem arbetsmoral. Liksom. Så det verkar verkligen vara något där att det är fysiska i det. Liksom. Mm. Men det var, allt som ni nämnde där är ju väldigt fysiskt. Liksom. Alltså även gympalärare och sådär. Liksom. Så att ni gillar att jobba med kroppen. Ja, absolut. Gjorde. men fortfarande är det ju den här gemenskapen man är ute efter. I alla fall jag. Och sen... Att det är det andra, att vi får med dig i fysiken också. Ja. Det är ju jättebra. Det var fan roligt, Tobbe, när du gjorde, vi snackade lite i, vad ska man säga, med video innan där. Och då så det första Tobbe sa, typ så här, ja, jag vet vad du tänker, jag blir tjock. Ja, det är lika bra jag säger det, så slipper andra gör det. Nej, men så är det. Nej, men grejen är så här att det, alltså det här vi pratar med gemenskapen och omklädningsrummet och det är ju det alla pratar om när man slutar spela. Det är det man så kommer sakna. Det är ingen som säger att, ja, det är klart, elljus 8 på kvällen, blåvitt AIK, det är klart som fan att det var kul liksom. Alltså så. Men det är ju allting som folk inte ser som är det roliga med att vara i ett omklädningsrum. Det är ju när man kommer på morgonen eller när man går in efter träningen och någonting har hänt på träningen som har varit roligt, eller det har hänt andra saker, och du åker på läger och du åker på bortaresor och hela tiden med bussresor och allt möjligt som finns där, allt runt omkring själva tränandet och spelandet egentligen. Alltså, du håller ju på med det du tycker är roligast i hela världen och får en massa på köpet dessutom. Ja, för det där att springa runt i shorts i -5 verkar inte toppen liksom. Det kanske inte man... Nej, och det finns såklart stunder under en fotbollskarriär där man tänker, vad fan håller jag på med? Alltså, visst är det så. Du går med blånagel från januari till mars i 10 minus på en sleten konstgräsplan. Och ännu värre då, som vi pratade om innan här med grus då, som det var när jag var ung. Liksom. Men det kompenserar ju på något sätt upp av att du går ut och vinner med 3-1 hemma mot Malmö eller AIK inför 17 000 liksom en sommardag i juli till slut. Så att vi brukar säga det blir roligt sen. Det gamla Sune-uttrycket där. Det blir roligt sen. Ja. Vilket lag var det roligast att vinna över? Eller vilket lag var det roligast när man spelade i Göteborg och vinna över i Sverige? Sådär liksom? Ja, det finns ett och sen finns det ingenting och ingenting och ingenting. Ja. Och sen kommer resten.
AIK. Ja. Det är AIK. Man ja. Hörde det. Men alltså, det är ju inte det. För jag spelar ju landslag med flera AIK-spelare. De är goa. Dala Dahlqvist och de här skitgoa gubbar. Mm. Men det har bara blivit så. Man intryckte gärna när man kom in i Blåvitt så är det AIK som är... Ja, motståndet som man gärna vill slå mer än de andra. Va? Men det var lite mer så förr eller att det var lite Barca, Real, AIK, IFK. För nu är det ju så jävla jämnt i Allsvenskan varje år. Har varit ganska länge ända sedan, jag vet inte om det är när Kalmar vann. Liksom så att det, jag har tänkt på det, att det borde ju vara dåligt för Europaspelet eller för ligan på ett sätt. Att det, förstår ni, vem som helst, Elfsborg, alla kan vinna i Norrköping och så vidare. Och då liksom får vi inte de här topplagen som kan gå ut i Europa. Men vad fan beror det på egentligen? Det är bara blivit så kanske. Ja, jag har inget patentsvar på det. Nej, jag vet inte riktigt vad som har... Nej, jag men hela den tiden med Åka Mild och de gubbarna på... Vad är det, 90-talet snackar nu, va? Eller vad snackar man? Ja. Ja, när de var ute i Europa och fan slog Bayern München. Det är helt otroligt. Alltså. Nu ska vi tänka på, du är med mot Barca. Ja, jag var med första matchen. Sen hade jag vattenkapet i andra matchen. Jaha. Så jag låg hemma i 40 graders feber och kliade mig. Jag blev helt jävla 26 år gammal. Men då är det inte konstigt att det gick åt helvete. Ja, men det är ju tragiskt. Men var det den matchen? Jag är lite dålig, men är det den matchen som är fusk liksom? Eller skandal? Är det den? Ja, fusk och skandal. Vi hade ju ett mål som var bortdömt. Jag kommer inte exakt ihåg hur det gick till. Det var Johnny Ekström eller vem som gjorde mål. Ja, det gick men till så rätt. Men så blåste de bort det. Jag kommer inte ihåg det exakt. Aha. Hur fan det var nu. Men de har alltid mutat domarna Barca. Det är liksom sängd gammal. Nej, det kan jag inte säga. Men sen blev det ju... Vi slog ju dem här med 3-0. Och så torskade vi ner med 3-0. Så blev vi straffar då. Så förlorade vi på straffar. IFK fick köra utan målvakt på straffläggningen mot Barca. Det, var... det enda som var positivt med den straffläggningen var att Per Edmund Mort missade en straff, norrmannen. Vi fick halva priset på Norsk Hydro i ett halvår efter det. Bara för att jag tyckte så synd om honom. Så vi fick jävligt billig bensin i ett halvår. Men det är ju ett sätt för honom att kompensera sig. Det var det du inne på förut. Då har man botat, liksom. De har gjort... Alltså, ja. Kanske. Det är det man ska göra nu. Kanske skicka fram normen och slå straffar då. Tack på bensinpriserna. Haaland. Har ni något så här ögonblick i karriären som är absolut det största ögonblicket som ni tänker på? Liksom? Som ni aldrig kommer glömma och bara ta med er livet ut? Det är alltså... Inte får vara kaxig, men det är ju några stycken. Liksom. Vinnar ju UEFA-cupen första gången med Blåvitt. Liksom, det går inte att bli större. Liksom. Mm. Sen vinna ligan med Liverpool så första året. Hallå. Det är så, den här färden på bussen på efter matchen. Alltså, allt det där är... Det går inte att säga det eller det. Eller det, utan det är flera. Ja. Ja, i den här podden får du gärna vara kaxig. Jag kan det tre faktiskt. Nej, men god. Sen, ja. Är det för dig, Tobias, som är fetaste ögonblicket? Nej, men det är väl samma sak där egentligen. Alltså, det är ju de gångerna du har vunnit någonting. Alltså, det är ju det. Och för mig är det lite så här, det är som du säger med att man... Själva stunden när du vinner, liksom, när domaren blåser av, det är ju den här första euforiska glädjen. Liksom. Men sen är det ju allting runt omkring. Alltså, det är ju egentligen firandet av allting. Inte själva vinsten i sig, utan firandet av vinsten är ju det man kommer ihåg. Alltså, jag vet, när vi vann med Blåvitt 07, då var det ju liksom 11 år som Blåvitt hade väntat. Och då var ju det jättelång tid. Nu är man ju glad om det tar 11 år till, tänkte jag. Men då var det ju verkligen så här att då kändes det som att hela stan slöt upp kring firandet också. Alltså, det var liksom folk överallt. Men på var det inte samma nu när Häcken vann då? Hela Göteborg. Ja. Nej, precis. Jag har ju dessutom spelat där i 5 år. Så att, men alla firar på sitt sätt. Alltså, det finns inget rätt eller fel där heller. Liksom. Alltså, jag tycker inte man ska... Det är samma sak, vi vann division 6 och 5 med vårt gäng här när jag la av och spela. Och så folk liksom frågar mig, bara, det här är väl ingenting emot... Men alltså, vad fan, som jag sa, firandet är det roliga. Mm. Och du, oavsett om du vinner division 6 eller om du vinner SM-guld, så har det sin charm och det har liksom någonting att få med och vinna någonting med den gruppen som du har liksom kämpat med hela året. Sen om det är liksom att du lägger... 2 dagar i veckan eller om du lägger hela ditt liv och 8 timmar om dagen på att vinna någonting, det spelar inte så stor roll. Alltså, jag tycker inte man ska förringa det där heller, att fan, de som vann division 6, vissa av dem har aldrig vunnit någonting annat än det. Och då känns det så här, ska jag då stå där och låtsas som att jag inte tycker det är kul då bara för att jag har
spelat höger upp. Jag tycker det, jag tyckte det var skitkul. Det var minst lika roligt liksom. Ja, det betyder mycket för mig som bara vunnit division 6. Men det måste nästan vara svårt liksom att toppa det när man har varit med om de här stora highsen från att vinna sådär. Att kan det inte bli lite deppigt sen? Alltså, Zlatan snackar om det. Liksom. Att man har jagat de här kickarna. Tydligen inte. Liksom. Ja, jag har aldrig känt av det på något sätt. Vad ska man säga? Man är ju realist liksom. Men man blir äldre och så kan man, vet man ju att nu är det snart slut med det här. Sen om inte man vinner något, sen kan man ju vara glad om man vinner i kortspel eller någonting. Mm. Eller något så är det ju med vinnarskallen. Det är ju lika stort liksom, eller vad fan som helst. Jag var med i Farmen och vann Farmen. Hey. Ja. Ja, det var ju hur stort som helst, för jävlar. Det var ju vinna någonting. Ja. Sen vilken jävla nivå det är på, det spelar ingen roll. Fan, ni har nog så jävla bra inställning. Det är vinnarskalle och okränkbarhet. Och fan, ja, men jag har aldrig haft något annat. Jag har ingen teknik, jag har inte varit snabb. Jag har ju fått leva på ett jävla annan mapp. Ja, men det är riktigt långt. Jag har tagit mig ganska långt. Han är ju för fan teknisk och snabb. Jajamän. Så jag undrar att vad fan det kommer från. Har hon varit ute och vänstrat? För den grejen har jag aldrig haft. Nej. Kan man jämföra så här, vad man tycker är, eller vad ni tycker är störst så här, att spela i Sveriges landslag eller sitt favoritklubblag liksom? Ja, landslaget är ju alltid speciellt. Alltså. Ja. Så är det. Klubblaget är ju, alltså, du spelar du fotboll så tillhör du alltid ett klubblag. På något sätt. Alltså det är ju ditt, om man säger jobb då, det är ju ett speciellt jobb, men det är ju fortfarande ditt jobb. Landslaget är ju någonstans, alltså det blir ju belöningen på att du gör ditt jobb jävligt bra. Alltså på något sätt. Det är ju grädde på moset liksom. Ja, men precis. Så att det var alltid jävligt speciellt och kul. Alltså det var en speciell känsla när den där, då var det ju saker, så du fick ju hem liksom, kan du få hem kallelsen på posten liksom. Och så var svenska förbundets emblem uppe i hörnet, och så tänkte jag, vad är det nu liksom så här. Och så första gången då, så var det ju, då ringde de ju i sig och sa att, men det kommer en kallelse på, ja, då var ju inte mail lika alltså vanligt, man fick ju alltid mail, men det var inte så, då var det liksom verkligen ett brev där hela truppen stod med liksom. Och det är klart att de gångerna det var ju speciellt, framförallt när det är första gångerna då liksom i U18 och U21 och sådär. Jag tänker på farfar, pappa Erik, han spelade också Blåvitt, eller hur? Jajamän, och hans bror Kalle. Ja, jajamän, och jag tänker bara vilken jävla press det är på din Lukas. Lukas. Inte Lukas då? Nej, Lukas spelar inte fotboll så. Leon, mellan grabben och yngsta, spelar ju fotboll liksom, och där är det liksom, man får försöka hantera det där också. Alltså, jag vet ju själv när jag var liten att när man var någonstans så var det liksom, där är Glenn Hussein son. Och det handlar väl om att försöka slå bort det. Jag kunde väl göra det rätt bra med tanke på att han var mittback och som han sa då, liksom, stor och stark och bra på huvudet. Och jag har alltid varit ganska liten och snabb och mer en offensiv spelare. Så jämförelsen blev väl mer att det var efternamnet liksom. Men själva spel... Alltså spela kvaliteterna, så har jag aldrig gått att jämföra på det sättet, utan det har väl varit bra för mig att ha på en annan position. Och sen också så ganska tidigt så bara sa jag liksom till mig själv att jag kommer aldrig vinna UEFA-cupen två gånger, och jag kommer aldrig kanske göra 70 landskamper, utan jag ska göra det som jag kan. Och så blev det ganska bra ändå liksom. Men jag tror att hade man strävat efter att uppnå det som farsan hade gjort, då hade det nog blivit värre, tror jag. Då hade du satt en onödig press på dig själv. Så att jag tror det är väl där någonstans man försöker hamna med barnen nu också liksom, att de ska göra det så bra som de kan. Alltså, gör ditt bästa, så är det nog liksom. Men du, jag hoppas verkligen att jag har ju aldrig varit den här som har tvingat någon, och bara för att jag spelar fotboll, att du måste spela fotboll, eller att man nämner det här med Blåvitt och håller på med det hela tiden och ältar det in i hjärnan. Det hoppas jag att inte jag mer, inte mer än att du satte tipsextra kameran framför näsan på mig när jag var 2 år och sa att, skulle säga, att Tobias Nilsson var kast då. Det började där liksom, men nej, jag har ju aldrig påtvingat någon. Aldrig kastat boll eller du vet så här. Så gör nu det här. Det var ju mer på skämt. Absolut. Ja. Nej, men så är det. Nej, så är det. Och det, jag har ju aldrig tjatat och säger till mina absolut barn. Liksom. De får ju göra vad fan de vill. Men ja, man hoppas att de spelar fotboll, för då kan man ju komma och hjälpa till med något. Ja. Men de börjar spela schack eller bli något annat, så vad fan ska jag komma med? Bara in och knugga. Ja. Men då, det har ändå varit relativt lustdrivet då, eller? Det har inte bara varit press liksom? Nej, jag har nog aldrig... Alltså det är klart, det kanske han och morsan vet mer egentligen om det har varit under perioden när man var yngre. Men jag har aldrig... Jag kan inte tänka tillbaka och känna så här att fan vad jobbigt det har varit
och haft han som farsa liksom. Utan mer så här, fan, och gutt att han var fotbollsspelare och inte liksom seriemördare eller rånare eller något sånt där. Liksom. Alltså, det var sådana kontraster. Allting har ju, nej men alltså du kan alltid jämföra, allt är relativt liksom. Alltså, han är ändå känd för bra saker liksom. Jo, men precis. Än så länge. Nej, exakt. Har farsan varit viktig för dig i karriären liksom så här, att, ja men tips och råd? Ja, men också, ja men mer det här kanske då liksom det här man aldrig ger upp och det här jävlar anammat lite. Det är väl kanske någonting som jag kanske har saknat lite grann. Alltså det här inre drivet har jag väl haft, men kanske lite det där att bita ihop och köra på liksom. Men han har ju inte kunnat hjälpa mig så mycket med de andra grejerna med tanke på att vi har varit väldigt olika som spelare liksom, utan mer så här, ja men utifrån tankesätt och hur man ska liksom, ja, förhålla sig med kanske då. Mm. Men det är väl lite gött där, för lyckas man föra över det där jävla namma till kidsen så spelar det ingen roll vad de håller på med liksom, då kommer de ju lyckas ändå. Ja, men ändå just det här att fan, gör ditt bästa liksom. Alltså det, kan du liksom titta på dig själv efter matchen och säga, men jag gjorde det jag kunde, så kan man alltid, då har man alltid ryggen fri på något sätt liksom. Ja, fan, jag tänkte på det bara vi snackade på förut där, för när man var, kom upp så där 17 eller 14 till och med i A-lag och så här, då fick man ju bära flaskor och allt det där. Och så, det var just det jag skulle koppla till nu förändras, för nu är man ju äldst i laget typ, eller så här, förfallet när jag tog upp Ursvik eller vi gick upp i sexan här förra, så då, nu, då får man ändå bära vatten. För nu är det borta, så jag vill liksom alltid... När man egentligen skulle få mobba tillbaka, då är det förbjudet. Men jag tänkte på, Tobbe, för du var i Kina också. Ja. Och jag tror det gick jävligt bra där, eller? Jag har sett lite statistik, mycket mål. Men jag tänker på, hur fan är det? Jag har aldrig varit där och det är mycket liksom Kina. Hur var det? Kunde du känna av att det är, fan vet jag, staten? Eller hur fan, är det liksom, är det fritt? Kunde du på något sätt? Ja, men alltså, som, vad ska man säga? Som utlänning är du ju ändå... Alltså, vad ska man säga? Du sköter ju dig själv. Alltså, du förhåller ju dig utifrån dig själv. Eller jag vet inte hur man ska uttrycka det. Sen vet jag ju, alltså, vi hade ju, första året jag var där så hade vi ju helt kinesisk tränarstab. Och allting runt klubben var ju kinesiskt. Och det är klart att de kulturella skillnaderna ser man ju där i så fall. De kinesiska spelarna fick ju inte göra som de ville liksom. De bodde på anläggningen och det var liksom, ja, det är lite där, ja. det var ganska strikt på det sättet att så här är det, de här tiderna gäller och det här ska vi göra och det här gör ni och det här gör vi. Det gällde ju inte riktigt oss. Du kom in som Glenn Strömberg. Nej. Nej, det gjorde jag inte. Men där handlar det också lite grann om att jag var väldigt noga med och har väl alltid varit att försöka passa in liksom där man ska vara. Sen är det klart att kommer du som utländsk spelare till ett kinesiskt lag, då ska du vara superstjärna. Liksom. Alltså, då är du inköpt för att göra skillnad. Och det är klart att på plan så försökte man väl alltid att förhålla sig till det, att liksom jag måste vara bra liksom. Alltså så är det. Men utanför plan så försökte jag ändå lite så här att det är ju, språkbarriärerna är ju där liksom. Alltså de kan ju inte engelska, många utav dem jättebra, men några utav dem har ändå helt okej okay, liksom engelska, och då får de hjälpa till och se till att man liksom lär sig, om man säger. Så jag försökte ju när jag kom ju ner, vi var ju på träningsläger i 3 veckor när jag kom till klubben första gången, och då sa jag bara liksom, vad är det som gäller? Alltså, hur gör vi här liksom? Alltså, precis som om du hade kommit till England eller Frankrike eller vad som helst. Alltså, hur gör ni när ni käkar, när ni inte tränar liksom? Hänger man på rummen eller håller man för sig själv, eller vad är det som gäller liksom? Var det någon sån kulturell grej du reagerade på som var märklig? Liksom? Ja, alltså... Det finns ju många grejer som man tänkt att här hade man kunnat göra väldigt annorlunda. Måste de äta i hundar liksom? Nej. Nej, det mot upp hans hund. Det var riten. Ja, nej, det där väl, alltså, sen vet jag ju att det förekommer, men jag tror inte att det var en grej just där vi var. Jag vet exakt vad jag tänkte. Det är olika regioner tror jag som har det mer eller mindre vanligt, men det är klart att vissa grejer var ju så här att du sitter ner vid matbordet tills coach eller ägaren då liksom reser sig och går därifrån eller säger att man får gå ifrån. Det skulle ju kanske inte hända i Sverige. Och sen just där, de är rätt vidskepliga liksom. För att ha kontroll och liksom vilja ha koll på allt så är det väldigt mycket vidskeplighet. Jag vet, vi bodde på hotell i vissa gånger utifrån att lag hade varit och mött det här laget som vi skulle möta och vunnit. Och då hade de bott på det här hotellet, så då bodde vi där också liksom.
Så där är ju väldigt så här, vissa nummer och så, om 13 är förbjudet här så är det ju 1 gånger 10 i Kina med vissa sådana saker då liksom. För det märker man ju ofta när man är inne på kasinot och sådär. Det är ju väldigt mycket kineser där. Så de har ju någon grej kring spel också. Och så tur, typ. Att det är mycket... Ja, men jag tror att det är liksom... Och sen också, de har ett lite annat förhållningssätt till många sådana saker. Det är liksom allt eller inget, tror jag. Mm. Och framförallt då om det är så, eller när det är så att... Där är ju också verkligen, verkligen en tydlig hierarki, liksom. Och den är ju väldigt åldersbaserad eller statusbaserad liksom. Alltså, de som har det bra och de som är äldre då, där är det liksom, visa respekt och du går inte emot liksom den som bestämmer, för då jäklar liksom. Han hakar inte riktigt på din rasism med skinnskallen. Alla är spelberoende. Kan vara så. Men det är inte samma jantelag dock, utan man kan vara lite skrytigare och så. Att det är de som har grejer. Kina. Ja, jag vet inte. Det tänkte jag nog aldrig på att det skulle vara. Utan det handlar väl snarare om att jag tror de rättar in sig i ledet rätt mycket. Alltså, det, som jag sa, det finns ju en tydlig hierarki att den här killen bestämmer liksom. Och då gör alla som han säger. Och när inte han är där så är det den här som bestämmer. Och i omklädningsrummet och i liksom runt laget och så fanns det ju liksom samma sak där. Alltså utlänningarna var stjärnor, så att de var alla liksom trevliga och snälla mot, för att det är de som ska vinna matcherna så att vi får våra bonusar typ. Alltså så här. Så det märkte man ju ganska mycket. Ska bara konkretisera min fråga. Du känner inte övervakad eller att du liksom inte kunde surfa vart du ville? Nej. Alltså, jo, det finns ju... Alltså, de har ju censur på vissa delar av internet. Liksom. Alltså spel och allt sånt där, det fanns ju liksom inte så, och vissa, alltså det var inget VPN var ju nej, men VPN var ju en lifesaver när man är där, för att kunna liksom ta sig mot alltså det man är van och liksom titta på nätet, om man säger. Nej, men just det här att du nej, men du, ja, jag vet ju vart han vill komma, jag vet vart han vill komma, men och nej, det visst, det var väl censur på det också, alltså så är det, men jag menar mer att det, nej, jag skulle känna inte övervakad på det sättet så, utan mer så här att det var liksom överlag ganska strikt och så skulle jag säga. Helt annan grej, Glenn, för bara innan jag glömmer det, jag är ju från Grebbestad. Du har ju varit där en del nu med Musla. Jajamän. Eller hur? Känner du Musla väl eller? Ja, vi har ju, frågan är om jag har lirat ihop, men jag tror det när jag var ung också. Men nej, absolut. Och vi har varit konfererat med honom och sådär på Grebbestadkarnevalen. Men hur fan skedde det? För det är en kul grej. Ja, hur det gick till första gången, det kan jag inte påminna mig om. Men jag vet bara att första intrycket jag fick av honom var en jävla god gubbe. Ja, liksom. Men det är ju liksom, jag känner ju inga, eller jag är positiv till alla liksom. Jag kan inte säga den jävla idioten. Ja. Mm. För då får han vara riktigt röten, alltså, om han ska vara dålig i min syn liksom. Hon indian-tjejen. Ja, den jäveln skulle vara så rak höger. Nej, men jag kommer inte ihåg hur det började med Musla. Men vi har ju gjort en 10-15 olika jobb ihop här nu med sån här frågesport, och så står vi och snackar skit lite, fotboll och sånt där. Ja. Jag kommer på, framförallt har jag jobbat med dem egentligen. Alltså Musla, farsan är ju ostrondykare. Ja. Och det har ju knäggat på mycket, och då var det ju, vi var ju uppe ett tag där, just det. Ja, men fan, det är kul. Är ni mycket i Grebbestad? Eller så på sommaren, är det något ni... Nej, inte innan jag lärde känna honom. Men nu har vi varit där ett par gånger utan att man ska jobba. Så det är helt suveränt där på Bohuslän. Fan, grymt. Ja, det är grymt. Vad är era tankar kring media och sådär? Jag kan tänka, man hamnar väl lite grann i hetluften ibland sådär, när man... Men ni har båda varit uthängda i Expressen. Ja, precis. Och då är det jag tänkte lite grann såhär, skiter man bara i media när de skriver någonting, eller tar ni åt er, eller hur kändes det liksom? Jag måste erkänna att jag tar inte åt mig, men jag har inte varit så jävla åtsatt, eller man säger att det har inte stått några större grejer. Förlåt, du är den enda i hela världsstoren som fått 6 getingar. Av dem i och för sig. Så det väger upp kanske. De får skriva vad de vill nu. Nej, exakt. Nej, men alltså allvarligt. Alltså, jag kan bara räcka ur med saker och ting ibland som inte är politiskt korrekta. Det kan jag hålla med om. Men det är ingen... Jag kan komma ihåg något sånt där extremt. Jag vet inte... Vad var det? Stod någonting någon gång? Men vad fan var det? Du vet vad det är. Jag kommer inte ihåg det. Nej, det är nog värre för oss andra, tror jag. Du är rätt obrydd när det... Ja. Framförallt på sociala medier så kan du komma lite grejer lite här och var. Mm. Och det är klart att för dig som inte bryr dig om det så är det ju ganska skönt. Men för oss som
får städa upp, om man ska säga så. Ah. Så det var jobbigt när jag spelade dig i allsvenska parodin. Nej, men jag tror att där är också lite så här, han är rätt oförstörd av sociala medier med tanke på att det inte fanns på samma sätt när han själv spelar liksom. Yes, yes. Och precis som han säger, han kan kasta ut sig saker ibland. Och om man säger då, för mig som kanske kan det klimatet lite mer än vad han kan, då är det stressigt. Då blir det lite stressigt, ja. För att, så du sitter liksom inne på Twitter då och försöker damage control? Ah, men nej, jag försökte det en gång, men jag har väl lärt mig att det är ingen idé. Alltså, nej. Han får ta den smällen själv liksom. Just det. Men samtidigt så blir det så här att nu är det så att i och med att fotbollsspelare och liksom ändå i media ibland, så får, alltså det blir ibland att man klumpas ihop, alltså på något sätt liksom så. Och det är klart att då kommer det ju saker till mig som jag får hantera, som jag inte har någonting med att göra egentligen. Alltså pratar vi om något konkret för de som inte vet? Nej, men det att kan vara någon tweet. Du kan ju liksom uttrycka dig lite klumpigt ibland. Alltså jag vet ju att det bara är med kärlek och att det liksom är bara på skoj. Alltså du ser det som, intentionen bakom det. Liksom. Ja, men jag känner ju honom. Det slutar också alltid med har det gött, Glenn. Ja, men precis. jag vet ju att det inte finns något elakt bakom, utan det är bara på skämt liksom. Men klimatet är ju tyvärr, det var ju inne på tidigt ju, att klimatet är ju inte sånt. Folk ser ju inte allting som ett skämt, utan man vill se problemet och du vill se liksom, alltså, man kan vinkla det på det sätt man själv känner, och vill man vinkla det på fel sätt så kan man göra det ganska enkelt med det mesta. Och det är ju, det kan bli lite stressigt ibland. Har du själv blivit åtsatt eller läst någonting om dig själv som du visar att det här var inget kul liksom, det har inte känts bra eller så? Nej, jag ska väl ärligt säga, jag har väl alltid försökt att vara rätt, alltså, tillgänglig och öppen för media liksom. Jag har aldrig haft något behov av att liksom säga inga kommentarer eller, alltså, då får man på något sätt försöka gå runt problemet i så fall och ändå svara på frågorna. Jag har liksom aldrig förstått hela vitsen med att ställa upp på intervjuer och sen inte säga någonting. För då kan du lika gärna tacka nej. Om du känner att du inte har någonting vettigt att säga i den frågan som är aktuell, då kan du lika gärna säga nej, men vet du vad, jag har inget att säga här. Janne Bojan. Jag tror att jag har med mig en del av det. Liksom, att jag tror att media kanske har varit lite snällare också då, på grund av det. Liksom sen får jag väl ändå någonstans ge mig själv kanske att jag kanske är lite street smart och navigerar igenom det där sociala medieträsket ganska bra liksom, så att man kanske inte sätter sig ännu i alla fall i situationer som har blivit såna då. Tackar ni nej till någon kvällstidning eller sådär när de frågar om det blir någon intervju? Det beror på vad det handlar om. Alltså, om de börjar snacka politik, jag kan ingen politik, så vad fan ska jag blanda mig i det? För kan vara sköj dock. Spekulera lite. Nej, men om det är det enda jag tackar nej. Om jag ska liksom, vad tycker de om det politiskt? Ja. De har gjort det. Jag blandat in mig, för jag kan inte. Så, så är det. Annars är det nog det mesta gångbart. Men jag måste... han var ju förbannad med en gång. Ja. Men det här att man räcker ut som vad som helst. De är ju... Kalmar borta. Ja, men vi, men Blåvitt gjorde det. Blåvitt gjorde det. Och så åker vi ner i supporterbuss. Dricker mycket bira på vägen ner och kommer ner. Och twittrar. Bra i stängerna. Nej, då fanns liksom. Som bra i stängerna då. Så då är han på väg eventuellt hem från Sunderland. Men det var ingenting som var klart. Ja. Men till mig hade han ju sagt att eller jag kommer inte ihåg om du sa att det var klart, men det var i alla fall. Det var mer eller mindre klart, men du fick absolut inte säga något. Inte säga något. Följt på läktaren med Blåvitt supportrar, kliver upp på ett räcke, står över alla andra. Tobbe är klart! Han blir skogstokig. Men där har vi... Där men, måste bara fortsätta. Men nu idag, då säljer de tröjor med Tobbe är klar på i koppen. Ja, det är lite grej. På det idag. Så jag skulle egentligen ha lite stålar där. Ja, exakt. Merch. Verkligen. Du skulle säga något. Nej, men det, där har vi ju... Som tur var, men... Där var ju liksom, då var ju sociala medier lite i sin linda där runt 2007. Mm. För att då, det fick ju inte jag reda på förrän morgonen efter. Det här var ju liksom eftermiddagsmatch, tror jag. Och sen ringer, jag tror det var Aftonbladet som ringde typ tidigt på morgonen dagen efter liksom. För då hade det liksom snappats upp och så hade det lagts ut på YouTube. Men då var liksom inte, alltså, det var inte go-to-grejen att titta efter saker då som det är nu. Mm. Att händer det någonting nu så står det ju på Twitter en minut efteråt liksom.
Så du ringde ju dem och bara, du, jag hörde att du var klar för IFK Göteborg. Och det hade de ju försökt mig i 2 veckors tid. Mm. Att jag bara, ja men nu är det klart. Jag bara, nej det stämmer inte. Det är på gång och det är nära, men det är inte klart liksom. Det är fortfarande några detaljer. Jaha, nej, för din farsa har nämligen sagt att det är klart. Och jag bara, ja, nej. Ja, nej, jag tror han, det kan du, han, jag tror inte han har sagt exakt så. Han bara, ja men du, om du går till YouTube och kollar och söker på Tobbe är klar. Och så bara, ja, jag gör det. Ring tillbaka sen. Så gick jag in och tittade då. Det var ju, ja, det gick inte att misstolka kan man säga. Så då ringde jag hem till honom och då var ju klockan hade varit 7:30, 8:30 någonting dagen efter då. Mm. Och så svarar lillsyran och så bara, pappa sover. Bara, då kan du väcka honom då liksom. Där. Och så fick han ju bara, är du helt jävla dum i huvudet? Alltså, det enda jag sagt till dig nu i 3 veckors tid är att du får fan inte säga det till någon liksom. Vadå? Fan alltså. Och så bara, på med luren och sen fick man ju, då var det damage control. Men tekniskt sett kanske du inte sa det till någon. Du sa det till luften och så var det andra som hörde. Precis. Men jag sitter och funderar. Men där har du grejen med också att där tänker han att det bara är de som står där som får reda på det. Det spelar liksom ingen roll. Men det är ju det som du inte riktigt alltid har och tänker på. Att det finns alltid en mobiltelefon någonstans som snappar upp det här. Liksom. Du kan inte stå på en buss och dra skämt och tänka att det är bara de här som hör det. Liksom. För att det kommer alltid längre än så numera. Men blev du klar sen, var det? Ja, det var ju mer eller mindre klart. Alltså, det var i alla fall så att du kom sen. Ja, men då så. Nej. Ja, fan. Det var ju... Det var klart. Det var, nej, men så var det och det visste han ju om liksom. Alltså, men sen grejen var så här att efter det så dröjde det rätt lång tid innan han fick reda på någonting överhuvudtaget som höll på att hända liksom. Det kunde ju vara så här, ja men då kunde du fråga, ja men Tobbe, blir han kvar i Blåvitt nu efter sommaren? Bara, jag vet inte, han säger aldrig någonting till mig längre. Och så var det ju. Det, liksom, det kunde gå ganska långt i vissa grejer. Så här, bara, nej, jag säger ingenting till honom. Nej. Ja, nej. Samma sak. Det blir roligt sen. Ja, jävligt. Ja, men du kommer i alla fall. Ja. Fast inte i skon då. Ja, just det. Men så ska vi bara fråga, vad är problemet med Blåvitt nu? Har ni några lösningar eller svar till oss? Jag ska villigt erkänna att jag följer det på tv och går på matcherna. Inte varje match, men ibland. Men jag är inte alls insatt i alltså, vem som är det eller vem som styr det. Eller så jag kan ju bara se matcherna hur det ser ut. Ja, men då kanske du ändå kan säga något. Jo, det efter matcherna så ser de ju jävligt ängsliga ut. De ser oroliga ut, de vet inte riktigt vad de ska göra. Det kan jag tycka liksom att det fan blir Blåvitt för helvete, kriga i alla fall. Det är typexemplet var mot Häcken förra året, sista matchen när Häcken blev svenska mästare. Men det var väl sista matchen på Ullevi, var det inte det? Ja, tror det. Jo, då. Ja. Och då förlorade de med 4-0. Och liksom, i en sån match då kan man ju grisspela bara, spela svinigt bara så blir det inte 4-0. Så jag tycker liksom att det här jävlar anammat jag har. Det saknas lite grann tycker jag. Och vad orsaken till det är, det kan jag inte svara på. Du är mer insatt i det än vad jag är. Ja, jag tror så här, alltså, det är ju, man går ju lätt i det där liksom. Alltså, det är dålig inställning och de springer inte och de kämpar inte och visar hjärta och hela den här grejen. Det är liksom, det går inte att säga så längre. Alltså, fotbollen har kommit så pass långt att det här med att man bara ska kunna gå ut och kriga till sig en vinst, det går liksom inte att göra längre. Du kan inte gå ut och bara tänka att nu ska vi tackla dem och nu ska vi springa och pressa dem och göra... Alltså spelarna är för skickliga för det liksom. Så du måste ha en idé hur du ska bedriva spel själv med bollen liksom. Alltså lägre ner i divisionerna, då kan man göra så. För då är inte, nej, men då är inte vet du själv som spelar lägre. Alltså där är ju inte kvaliteten på spelarna så pass att du kommer spela bort ett lag bara för att du liksom... Mm. Alltså, vissa lag är duktiga, men det går liksom inte att göra det i allsvenskan. Så att det, för mig är det liksom en konsekvens av att det har varit för mycket skiftningar på ledande positioner. Det har varit sportchef, klubbdirektörer, ordförande, tränare som har bytts i många, många år fram och tillbaka. Plus att spelarrekryteringarna har varit för dåliga de senaste åren. Det har varit för få spelare som har blivit bättre efter de kommit till Blåvitt. Och de två delarna tycker jag är de stora delarna liksom. För att det finns fortfarande bra spelare i Blåvitt. Och jag är helt säker på att
de personerna som är runt omkring och tar besluten kan vara rätt. Alltså, många vill ju att Håkan Mild ska avgå. Jag är inte säker på att det är, är den bästa lösningen. Jag tror bara att de behöver synka liksom och verkligen träffa rätt nu på rekryteringarna som görs de närmsta månaderna här. Alltså nästa transferfönster, vilka personer som ska in i klubben nu. Och sen, jag är redo. Och ge det den tiden som behövs. Liksom. Sen är det så, Blåvitt är en stor klubb. Det är liksom, det är mycket medlemmar, det är mycket supportrar och fans som har åsikter och som bryr sig. Liksom. Och då blir det direkt, det är lite jobbigt, så blir det mycket, mycket värre. Och det blir lätt att man tar beslut i liksom panik då, liksom, för att man vill att något ska hända på kort sikt. Och jag vet inte... Nu har man försökt med det ganska många år och det har inte funkat. Så det kanske är dags att titta på andra lösningar då. Liksom. Men är det inte så som du säger lite grann också? Det var det som sagt också, att du kan inte sparka tre tränare på två säsonger. Och du säger att det är tränarens fel hela tiden. Det har väl någonting att göra med spelarmaterialet. Och sen att de säger att de ska bli topp tre. Du är bara en jävla lugn. Liksom, de är topp tre botten nu. Kanske det de snackar ju emot sig själva, tycker jag. De kan ju säga topp 6, topp 7. Okej, det köper jag rätt då. Så kanske den här pressen på dem försvinner lite grann. Mm. Att de ska vara topp 3. Mm. För de är inte så bra just nu. Nej, det är väl en del. Men det är ju detta året som de har sagt det. Liksom. Ja, men jag hör det är en press på dem kanske. Jag tror ändå liksom att de gångerna som jag har varit i lag, både Djurgården, Häcken eller Blåvitt, när det har gått bra, då har det funnits ett starkt styre uppifrån. Liksom. Det är ordförande, klubbdirektör, sportchef, tränare. Liksom. De har varit synkade och varit en enhet. Det har liksom funnits en tydlig liksom, en ledarsida som har varit väldigt tydlig. Vilket sen smittas ner i spelargruppen att det är liksom klubben mår bra. Alltså sådär. Och jag tycker att nu har det varit för mycket. Det har varit för mycket positioner som... Det har varit olika personer på olika positioner i så många år nu. Att det blir liksom svårt att få helhet i det då. Hur viktigt är det procentuellt liksom spelarkvalitet versus vilken coach man har och sådär? Hur mycket gör det? Jag var också nyfiken på Svennis och allt där. Det är ju stor skillnad på tränaren jag haft då. Alltså jag skulle säga, med tanke på hur mycket taktik som har blivit i fotbollen och hur mycket, alltså med förberedelser och scouting och motståndare och sådär, så är en tränare blir viktigare och viktigare skulle jag säga. Det är bara att titta på Häcken till exempel, som mer eller mindre liksom ligger sist och är på väg att åka ur Allsvenskan när de sparkar sin tränare och tar in Högmo. Sen fick inte han kanske resultat direkt när han kom, men han räddade ändå kvar dem och de blev typ 10, 11, 12 där någonstans till slut, för att sen året efter vinna liksom. Så fort kan det gå. Och jag tror att träffar du rätt tränare kontra vilka spelare du har, så kan det gå jävligt fort. Alltså, det tror jag verkligen. Jag tänkte bara, har ni funderat på att träna? Om ni skulle få frågan från IFK Göteborg, nu får vi styra upp det här liksom. Inte som tränare. Nej. Jag hade gärna varit med som någon sån här andra, tredje tränare och liksom in och ge lite kom igen gubbar nu för helvete och lite kul. Ja. Den biten skulle jag gärna vara med på, men inte som huvudtränare, för det jag kan inte det. Jag bara liksom, nej, och det är alltså spelare, behöver man inte vara en bra tränare. Det är så mycket mer i att vara huvudtränare än att bara liksom ha spelat fotboll själv. Alltså, det är samma sak där egentligen. Jag har ju tagit kurser och sådär och börjat lite på tränarbiten, men inte på något sätt redo för att bli någon huvudtränare i något större lag ännu. Sen hoppas jag att man hamnar där till slut kanske. Men inte som huvudtränare nu, utan samma sak där, och vara någon sorts resurstränare för anfallare, eller liksom vara med i bakgrunden och kunna vara där och peta i detaljer och sådär. Det tror jag kanske man hade löst, men jag tror att det är svårt också så länge man har polare som spelar. Liksom. Alltså, det är svårt att vara helt liksom neutral inför allt det där när man har 4-5 spelare som du har lirat ihop med. Liksom. När vi är inne på tränare och sånt där, men snacka om Svennis och detta. När han kom till, nu är detta 100 år sedan, men det är fortfarande, jag kan ju fortfarande tycka att han hade rätt. Men när han kom in till oss där i omklädelsen, gick jag runt och snackade med gubbarna ute på träningarna. Till mig sa han:
försök inte göra något konstigt med bollen nu eller dribbla eller göra något sånt, för det kan du inte. Utan spela tufft, nicka undan bolljäveln, glidtackla, gör det du är bra på, ingenting annat. Nej. Mm. Tommy Holmgren, dribbla på kanten, kommer runt på kanten, du är jävligt bra på det. Torbjörn, gör vad du vill med bollen, för du kan vad fan som helst. Mm. Och han gjorde vad som helst. Han fick ut 100% av varje spelare, det de är bra på. Och det, jag förstår inte, det är visserligen gammalt detta med Sven och sådär, men varför skulle det inte funka idag då? Aha, jag med micken nere. Ja, det är bra. Nej, jag förstår att det är väl ingen skillnad idag. Det ska man göra idag också. Jo, men ja, alltså få ut det bästa av alla spelare. Ja, absolut, men det går liksom inte att... Alltså, det är så pass... Alltså, spelet har blivit lite annorlunda mot vad absolut, det var för 30-40 år sedan. Liksom. Det är mer taktiskt och det är mer liksom... Du, din go-to när du ska säga något tråkigt är ju schack då, men det blir ju lite så. Men det är för sig. Men du placerar ju ut spelarna på plan ut efter var du tror att ytorna finns någonstans, och det är liksom det som är hela grejen, och därför så är det, för att få ut det bästa av alla spelarna så måste du kunna ha ett sätt att spela som gör att spelarna får göra det de är bra på, men det är ju lättare sagt än gjort såklart alltså. Men om vi tar det på spelarnivå, för att jag är ju mycket unga fotbollsfans och sådär. Vi måste ju fråga, liksom, det är för sent för mig, men har ni tips där? Hur fan blir man fotbollsproffs? Det finns ju inget speciellt. Det finns nog något. Man kan inte säga så här, nu blir det... Nej. För det första skulle jag vilja säga, i grund och botten måste du ha något som verkligen vill. Liksom. Det här vill jag fan göra nu till 100%. Det är ju det viktigaste av alltihop. Sen har du som dina barn, liksom, han kommer ju bli en krigare, Leon. Han har ju inte så jävla mycket teknik, men han har ju det här uppe. Mm. Han har det där, och då går man fan långt alltså. Ja, nej, det är alltså, kanske viktigaste, mentalitet. Ja, men jag tror så här, alltså, man kommer alltid få höra det här att man ska träna på allting och du ska göra... Har du, som jag när jag var liten då liksom, så var vänsterfotare, du måste träna din högerfot för den måste bli bättre och så. Ja, absolut, det kan man göra, men hitta det du är bra på också. Alltså, har du en egenskap som är din, alltså som du kan bli bättre än alla andra på, så är det mer värt egentligen än att vara bra på allt, skulle jag säga. Sen tränar man, alltså spelar du fotboll i ett lag, så har du alltid ganska mångsidiga träningar. Du får träna på det mesta. Men det du ska göra själv, det är ju att är du snabb, så träna ännu mer snabbhet, så du blir liksom så du sticker ut i mängden. Har du en bra vänsterfot eller högerfot, träna den då liksom. Mm. Alltså se till att bli så bra som möjligt så att du har en spets som gör att du sticker ut jämfört med alla andra liksom. Och det är liksom, det kan vara vad som helst. Alltså vissa spelare har ju, precis som du säger, han har jävla liksom lungor och springer så in i, alltså han är överallt. Alltså, ja, men gör det till din spets då. Alltså om du nu känner att det är, men du måste på något sätt sticka ut. Är det viktigt att ha att, ja, men ni vill ju bli fotbollsproffs och ni blir fotbollsproffs. Är det viktigt att ha bara en plan A liksom? Det är fotbollsproffs som gäller, eller kan man, så här, ska man ha lite plan B, plan C och så där vid sidan av? Eller är det en distraktion? Plan A liksom? Jag har aldrig haft den tanken att jag har velat bli fotbollsproffs. Nej. Det har ju blivit efterhand liksom, att nu får man ta sig från Varta och så gick det till Blåvitt och så blir det bättre och så blir det bättre. Sen kommer ju den tanken när man har spelat bra i Blåvitt och var ute i Europa och så. Ja. Då börjar man tänka, det kanske kan bli utlandet. Okay. När jag var 10 så tänkte jag aldrig på utlandet. Visst, titta på tv och det är jättekul så. Men jag har aldrig haft en att jag ska bli fotbollsproffs, utan jag har ju kommit efterhand liksom. Men jag tror också att det är nog lite annorlunda nu. För nu får du liksom, du kan titta på fotboll varje dag. Utbudet är så pass mycket större nu. Så att jag tror att nu är det väl så att börjar du spela fotboll, alltså alla kids vill till City, Real Madrid, Barcelona, PSG liksom. Alltså de har idolerna som spelar i de lagen. Så det tror jag nog är skillnad nu kanske. Jag tror det viktigaste är att du sköter skolan fram tills du blir seniorspelare. Du kan vara hur bra som helst. Och visst, många gör ju så att när de kommer upp i ett A-lag, så vissa hoppar av skolan, vissa hoppar av gymnasiet och sådär liksom. Men jag tror att alltså, du är en idiot ifrån att få en skada som gör att du inte kan spela fotboll mer liksom. Och har du då ingenting vid sidan och har lagt allting åt sidan för tidigt, så tror jag, då får du problem liksom. Alltså, så jag skulle säga, skolan är tills man är 18-19. Försök, alltså i alla fall, försök att ha med skolan så mycket man bara kan. Sen blir det svårt när du kommer upp i ett A-lag och du är 16-17, så är det träningar på förmiddagar. Du missar mycket. Men
fan, istället för att sitta och spela tv-spel halva kvällen, så försök ändå göra det. För som jag sa, alltså, man vet fan aldrig vad som händer. Det kan komma en tackling någonstans från ingenstans som du aldrig kan räkna med. Liksom. Från Glenn Hussein. Ja, men alltså det är tyvärr. Alltså, det låter ju hemskt. Men jag menar, man har ju sett genom åren många spelare längs med vägen som har varit hur bra som helst. Och så blir det någon hjärnskakning eller så får de någon tackling och bryter ett ben eller bryter en fot. Och så blir det aldrig riktigt bra liksom. För jag tänker just på det att oavsett vilken sorts proffsatlet man är, alltså, så har man ju en relativt kort karriär också när man är i sin peak. Så det är väl också att man får maximera då liksom sen. Hur har det liksom varit för er och hur brukar det se ut för andra efter att man är klar med sin karriär? Vad kan man göra liksom? Nej, men jag tror att har du skolbakgrunden så har du ju någonstans en bas att stå på i alla fall. Jag vet ju att många i våra lag genom åren har ju börjat plugga under tiden man spelar, just för att du har ett mycket fritid liksom. Alltså, du har ju tid på eftermiddagar och du har tid lediga dagar och liksom sådär. Så en del både pluggade och började jobba lite vid sidan av mot slutet av karriärerna liksom. Och det kan jag väl tycka är sunt. Alltså, känner man att man vill göra någonting meningsfullt med den tiden du är ledig och inte bara liksom vila eller vad man ska säga då, så är väl det ett jättebra alternativ. För det finns inte tillräckligt med platser för att bli tränare och sånt sen, att alla kan inte fortsätta jobba med fotboll. Nej, alltså vill man det, men alla vill ju inte det. Alltså, det är ju väldigt, jag ska säga, i en trupp på 22 spelare så kanske du har 4, 5, 6 stycken som vill bli tränare eller vill gå in och fortsätta liksom. Alltså, många är nog rätt klara med fotbollen också liksom. Hur ser era liksom vardagar ut nu för tiden? Vad gör ni en standarddag liksom? Ja, nu sista två åren nu så har jag har ju gått i förtidspension nu och kommer ta ut allt som finns. Yeah. Inte för att det är så jävla mycket, men det är som jag kan så länge jag står på två ben. Mm. För när man ser det här med Börje Salming och andra som ramlar ner helt på ett halvår så är de väck. Jag står på två ben och jag har inga större krämpor. Då ska jag framme utnyttja allt jag kan. Vi ska ut och resa så mycket det går. Ja. Folköl och jordnötter. Det är svåra pengar. Liksom. Vad fan ska jag spara pengar till? Jag är 80 och så ligger jag på 2 miljoner. Ja. Vad fan ska jag med dem till då? Mm. Nej. Helt rätt. Ja. Ja. Nej, fan, jag gillar men jag ska bara säga det här med jobbet. Jag är utbildad elektriker. Okay. Ja. Men du vet, skulle jag gå ut och vara elektriker då, så hade det blivit kortslutning i hela Göteborg, för fan. Men jag gick ju och läste elektriker. Och sen har jag haft en jävla tur. I alla fall mycket tur efter fotbollen. För man har kommit in i vissa saker med kommentatorer och det här. Och kommenterat matcher. Och sen kommer med Unibet och det här. Så att jag har haft ett jävla flyt att komma in på det. Så jag har ju aldrig behövt liksom tänka på det här. Man behöver ha ett jobb och gå till varje dag. Nej. För de flesta behöver ju det. Det är det. Sen har jag haft ett jävla flyt med att jag har haft sån tur med det här. Det är ju lite kontroversiellt det här med spelreklam. Jag vet Carl Demon, han precis som jag hade så här spelberoende. Man brände alla YouTube-pengar och sen så när han fick liksom ett erbjudande så gör reklam liksom för att få massa pengar fast han var pank så sa han ändå nej liksom. Det jämför jag lite med mig själv när jag hade spelat bort allt och så kommer de liksom, vill du ha pengar av oss och göra reklam? Jajamän, då var det ju löst. Det är så jävla gött. Och sen så perfekt loop, ska man spela bort dem igen? Ja, jag skulle säga det. Sen spelar man ju bort alla de pengarna, men det är en annan sak. Men jag får typ ett brev, skrivit brev om året där jag får en sån utskällning så håret står bakom. Ja, det kan jag tänka mig. Av någon som har varit med någon kompis som har förlorat 200 000 och han har gått i backen. Och visst, det är tragiskt. Jag vet fan, det är lite jävligt, det är det ju. Men de är 97% som tycker det är kul då. Ska de inte få göra det då? Så, man kan missbruka mycket liksom. Ja, jag tycker det där är som med humor typ med oss, att det är liksom, det är några få som är så här, jag blir superkränkt för min mormor dog igår av det ni skämtade om. Men det var konstigt att du skämtade just om hennes mormor. Ja, det var ju kände, det var ju, men så är det ju en miljon som tycker att det är kul liksom. Alltså, ska man rata dem då? Nej, precis. Man får ju gå på den stora massan tycker jag. Det är ju så det är. Alltså, men det är ju samma med alkoholister. Vad fan, om 99% klarar av sprit. Mm. Och vad kul, och det är mycket som händer och det är jävligt roligt. Men sen är det några då som stryker med, visst fan det är tragiskt. Ja, men man kan inte lägga ner det, för då ska man förbjuda det då. Nej, man ska ju förbjuda, då kommer det bli så att till slut förbjuder man allt liksom. Mm. Har ni någon tanke på när man ska, vi börjar väl närma oss slutet här i och för sig, men det är så intressant att fråga er så mycket saker. Men det här med elitsatsning och sådär i Sverige, vissa är ju såhär, nej men det ska man inte hålla på med för tidig ålder och sådär. Och vissa tycker att man ska göra det, men i vilken ålder ska man börja då elitsatsa för kidsen liksom?
Ja, det där är ju en fråga som man kan ha många olika åsikter om, tycker jag. Jag tycker ju att tillhör du en elitförening, alltså säg IFK Göteborg eller Malmö eller AIK till exempel, så tycker jag att där borde de få, liksom, det är lite undantagsfall kan jag tycka. För att de bygger hela sin verksamhet på att få fram spelare från akademierna. Däremot uttalade breddföreningar, liksom, som de som vi tillhör ute i Kungsbacka där vi bor. Där tycker jag att där ska alla få vara med och alla ska få spela lika mycket upp till en viss ålder. För problemet när du inte nivåanpassar, det blir att de spelarna som är duktiga blir så otroligt frustrerade när de inte får som de vill. Sen kan du inte göra alla till lags, liksom. Det spelar egentligen ingen roll. Men jag skulle säga att elitsatsa, det behöver man egentligen inte göra alls i breddföreningar. Eller vad man ska säga, om du inte har ett uttalat mål att A-laget ska uppåt. Alltså på det sättet då. Men däremot nivåanpassa och liksom, om man ska kalla det då, toppa lagen, det tycker jag man kan börja göra runt 14-15 någonstans. Alltså för att dels för att hålla motivationen uppe på de som faktiskt är duktiga, men även också, alltså, det är lite svårt att säga. Jag var alltid bland de 3-4 bästa, så jag fick aldrig problemet att ligga liksom på gränsen till att vara med första eller andra laget. Men jag vet att när vi var små, de som, om man säger, spelade i andra laget, de mötte ju också andra lag som hade samma nivåanpassning. Vilket gjorde att istället för att de spelade med de 7-8 bästa hela tiden och fick röra bollen 2-3 gånger per match, så spelade de liksom matcher där de mötte spelare i på sin nivå. Alltså precis som du gör i A-lagsfotboll i division 4. Du spelar ju mot andra division 4-lag. Och du spelar mot andra lag som också har nivåanpassat, så att matcherna ska bli roliga för den som är på plan. Liksom. Och jag tror att man glömmer lätt det där att det är inte säkert att alla vill spela i ett första lag. Vissa spelar ju fotboll för att de tycker det är kul. Men då måste man göra det roligt för dem också. Jag tycker ju, ni gör ju det också, jag applåderar det med Leon. Att man testar lite olika sporter. Man behöver fan inte spela fotboll för man är 4 år och hela livet. Alltså, testa lite handboll eller hockey samtidigt, så efterhand så känner du vad du vill ha för någonting. Du tränar ju lik förbannat någonting och du rör ju på dig. Vad som helst utan schack då? Det är ju inte mycket, det är inte mycket att röra på sig. Nej, men jag menar, Leon tycker att det är kul att spela handboll och fotboll. Ja. Låt han göra det, absolut, så länge han vill. Höll ni på med andra sporter? Jag håller på med handboll. Ja, du ser, för det är en, jag läste det att det är ofta en gemensam nämnare tydligen hos många framgångsrika fotbollsspelare, att de hade nästan en annan, de kunde ha valt. Ja, i våran generation är det som. Nej, men bara så. Men kanske inte nu, vet jag inte. Men alltså, på breddnivå så tror jag att fortfarande att det går att göra. Liksom. Sen är det, alltså, hockey är ju speciellt på det sättet, för det kräver ju så mycket tid. Alltså, hockeylag, det vet vi ju och ser vi på våra killar i fotbollen där, att de som spelar hockey, de försvinner ju på vintern. Liksom. Nice. För att det är så jäkla mycket träningar och det tar så mycket tid. Handbollen är lite bättre. Där är det liksom 2 träningar i veckan och så har vi fotboll 2 gånger i veckan. Och på vintern spelar man handboll i första hand och på sommaren är det fotboll i första hand. Liksom. Och så får den andra sporten komma lite i andra hand. Och jag tror att, alltså, mångsidig träning, att du liksom håller motivationen uppe för att inte bara... Liksom, det blir lätt att tränar du bara fotboll och bara har fotboll, så många faller ifrån för att de tappar suget lite grann om det blir för mycket för tidigt. Liksom. Ja. Jag kan ju bara gå till mig själv, men nu är det gamla tider jag snackar om här. Men jag spelade handboll, för fan, jag var med i stadslaget i handboll. Och så var det inte bättre än att en helg så var det träningsläge med fotbollen på något ställe. Och så var det handbollsläge någonstans. Och då valde jag fotbollen. Sen var jag välkommen i handbollen efter det. Och då var jag 15 kanske. Så då gav det sig automatiskt då. Men jag spelade handboll och tyckte det var skitkul. Upp till jag var 15 bast. Mm. Så men det är klart... Jag vet inte om man ska säga att det inte funkar då, men det tror jag nog att det skulle kunna funka. Men, ja, men på, hockey kanske extremt, jag menar, med skydd och jävelskap. Men upp till en viss nivå. Jag tror inte att de som är 15 och är med i akademierna i de stora lagen löser och har en andra sport. Liksom. I så fall möjligtvis liksom, på fritiden att man spelar lite tennis eller paddel eller att man liksom, åker skidor eller vad det nu kan vara. Liksom. Men alltså, akademilagen tränar så pass mycket för de så pass tidig ålder att där är det nog fan svårt. Men vad är jag, vilken ålder är det tidigast? Eller vilken är yngste? Nej, nu vet inte jag hur alla lag gör, men jag vet att Blåvitt börjar ju när de är 12. Och sen är det, har de ju liksom, sen har de ett lag hela vägen upp där det är liksom, det är lite omsättning för spelare in och ut givetvis, men
Där, Blåvitt har ju inga lag som är yngre än 12 liksom. Mm. Men i vissa andra länder vet jag, då elitsatsar de ifrån både 8 och 9 års ålder. Och sådär. Mm. Jag vet, jag tänkte med om ni tycker att, att det är en bra grej att göra. Liksom, eller jag, kan bara tycka spontant mig själv att jag skulle tröttna kanske. Jag tänkte, många gånger sedan tröttna kanske om de börjar med 8 år och kör ganska regelbundet då. Så är det risk att man är trött på skiten när man är 15. Otroligt lustdöd. Alla blir ju inte sådana. Men... Ja, men det får inte bli ett måste för tidigt. Liksom. Nej. Alltså, jag tror det är väl det viktigaste. Att man, att man behåller liksom glädjen kring allting. Det får aldrig bli att man måste gå och träna. Eller att man, så här, liksom, vi är väldigt sådana. Leon här, han är väldigt ambitiös. Och han vill verkligen bli bra i både handbollen och fotbollen. Men ibland så är det så här. Jag känner inte för att träna idag. Nej, men, varför inte det? Liksom, vi har en ordentlig anledning. Men skulle aldrig tvinga någon att gå och träna. Liksom. Om man missar en träning här och där. Det spelar inte så jävla stor roll. Liksom. Glenn skulle tvinga. Nej, kom så går vi ta en bira istället. Ja, exakt. Precis, 11 bast. Liksom. Sätt sig på levet. Får jag ställa en fråga som egentligen inte har någonting med fotboll att göra. Men jag har ju lite... Både jag och Viktor och även du också. Vi är ju från västkusten. Nu har vi ju bott här i Stockholm ett tag. Men jag har kvar lite polare och så här från, som bor kvar i Göteborg. Och de säger ju det. Fan Filip, du får komma och bli polis här i Göteborg nu. Liksom. För jag upplever en jäkla otrygghet i Göteborg. Alltså en ökad otrygghet. Är det någonting som ni märker av i Göteborg? Ni som bor och har verkat där så länge? Liksom? Jag märker ut av det personligen kan jag säga. Vi bor ju... ganska inte mitt i smöret mitt i Göteborg utan lite utanför Rebergsplatsen, jag vet inte hur ni känner till det, men det är 4-5 hållplatser in till stan, så alltså, det är ju kolugnt, det händer ju ingenting. Däremot är jag uppväxt Biskopsgården. I Biskopsgården, Kyrkbyn, där är det blåljus dygnet runt, och det jag tycker är för jävligt, och vad det beror på, det det är väl lite grejer som man egentligen vet, men som kanske inte man ska uttala sig om. Det kommer det med politiken. Jag ska hålla käften om det. Ja, det ska du verkligen göra. Jag har lärt mig efter 63 år nu. Jag har fått säga något. Vi har satt han i fel podd här. Ja, lite grann. Ja, precis. Nej, men jag tror, jag håller med. Men jag tror också, det beror väl på också lite grann i vilka kretsar man rör sig. Alltså, tror jag. Alltså, det är samma sak med mig. Där är jag ju otroligt naiv, men... Men man har ju varit på uteställen och varit ute och rört sig i svängarna liksom under en karriär och under liksom åren när man var 18-30 i alla fall. Alltså så. Och liksom aldrig någonsin märkt av det här liksom, som alla säger händer på de ställena och som du säkert vet liksom, är ett problem på uteställen och sådär. Aldrig märkt av det. Det är precis som man bara, vadå? Finns det knark här på det här stället? Typ. Ja, men alltså, det blir ju lite så. Men det är ju för att man heller inte, du tittar inte efter det, du söker inte efter det. Liksom, och då tror jag att det, alltså, det är nog otroligt lätt att det bara passerar. Liksom. Jag skulle ju säga det, för det, min brorsa bor i Biskopsgården liksom, och varenda gång som jag är där, jag känner mig aldrig otrygg. Liksom. Även om det är så pass roligt. Liksom. Känner du det när du är tillbaka där nu? Att det... Jag är knappt, jag kör runt, jag åker upp och tittar någon gång sådär då och då. Liksom. Och jag tycker bara det är tragiskt, man ser husen förfaller och det är, vad heter det? Persiennerna hänger snett och det ser för jävligt ut alltså på vissa ställen. Där det var skit. Jag var ju där uppe när jag växte upp hela jävla ungdomslivet. Liksom. Det var ju kolugnt. Man kände en jävla massa folk. Men jag ska inte säga att jag känner mig otrygg bara för jag kör omkring där uppe. Inte alls så. Nej. Men när morsan bor ju på Ekdegatan, det är ju nedanför backen upp till Biskopsgården. Det är blåljus varenda jävla dag hur många gånger som helst. Okay. Ja, och jag tror inte att det är för någon har gått över på rött ljus eller någonting. Nej. Men vi kan runda om. Men det var en intressant sak du sa, Tobbe, rätt klokt. Jag tror det var bara intressant med att man ska fokusera på det man är bra på mer. Det kan man ju fan koppla till vad som helst. Alltså med karriären. Man kanske inte, om man är bra på sketcher kanske man inte är lika bra på stand-up eller poddare. Och fan, liksom. Nej, så ni kan ju lägga ner podden, för ni är inte bra på det. Liksom. Skönt att du vet det nu. Eftersom man har ju bara en viss tid. Liksom. Du kan ju bara träna så mycket. Och, då, liksom, och det är ju samma sak med min jävla fotbollskarriär jag kopplar till. Men jag är ju helt värdelös. Jag är ju korkad, du vet, taktisk, inga lungor längre. Och så här, liksom, då tänker jag liksom, jag måste ut och jogga, jag måste typ fan plugga, men det är så här, nej men kolla, du är bara måltjuv liksom. Du är en Sagi, du som har myntat begreppet att han är född offside, det är ju jag liksom. Men jag gör ju alltid mål liksom. Då kanske jag bara ska köra avslut liksom. Ja men alltså, jag gillar alltså, det är roligare att ta avslut det också, som jag liksom, en grej som jag vet och som jag kan bli så förbannad på, det är när man ser folk som stannar kvar efter träningen
Och så ställer de sig ute till vänster och så petar de bollen inåt och så ska de böja ett skott i bottenkrysset liksom. Mm. Och så är de högeryttrar eller innermittfältare. Mittback, ja. Mittbackar. Och så blir det så här, hur många gånger på en match eller i träning för den delen kommer du kunna använda det här skottet liksom? Mm. Och då blir jag så här, varför går du inte ut och slår inlägg istället? Mm. Gå och slå inlägg eller ställ dig nere på mittplan. Slå lite längre bollar, crossbollar eller vad fasiken du är. Alltså, mm. det är så många som tränar på saker som de aldrig har någon användning för. Och det är det jag menar med det här, att är du bra, alltså är du snabb, du kommer få den andra träningen. Du kommer träna passningsspel, du kommer träna liksom 5 mot 5, 11 mot 11. Du kommer träna uppspel, du kommer träna försvar, allt sånt där. Men fan, det du ska göra själv då, det är att träna snabbhet ännu mer. Så du får den där lilla edgen över alla andra liksom. Som sticker ut. Och likadant för dig då, om du nu säger att om jag nu ska gå på din version av dig själv. Absolut, om du vet att du inte är bra på de andra grejerna, men du har ändå en näsa för att stå på rätt ställe och vara på rätt plats liksom. Ja, vad fan, det är klart du ska träna avslut. Ja. Alltså, så är det ju. Alltså, det var enda jag gjorde. Ja. Inlägg, alltså, sa till mina liksom, polare som spelar på kanterna, ställ er och slå 40 inlägg nu efter träningen. Så jag får komma in i straffområdet här och så får nicka, komma och möta bollen, liksom se till att komma i alla olika möjliga lägen som kan komma under en match. Liksom. Träna frilägen, träna skott utifrån, för att det är här jag kommer. Mm. Jag behöver inte ställa mig och slå 50 meters pass, för det gör jag en gång på 10 matcher kanske. Mm. Riktigt, okay. Riktigt bra tips och verkligen. Fantastiskt stort tack att ni hade möjlighet att ta er ända från Göteborg hit. Jävla gött. Jag tänkte för övrigt att vi skulle avsluta med ett annat litet segment. Ah, okay. Kan avsluta podden som den är nu, så supertack att ni var med och tack för att ni har lyssnat. Absolut, nu ska jag dra till jobbet och bajsa i kollegans skor.